Kammaren går därmed vidare till att debattera utbildningsutskottets betänkande UbU10, utökade möjligheter att stänga skolor med allvarliga brister. Jag vill påminna kammaren om att för detta ärende delats ett rättelseblad. Ordet för anförande går först till Linus Sköld, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack för det, herr ålderspresident. Jag bor i Älvsbyn, en ort på gränsen mellan Norrbottens tätbefolkade kustområde och mer glest befolkade inland. Jag har två barn som båda går i grundskolan i Älvsbyn. I kommunen så bor det just över 8000 invånare. I centralorten finns det en skola som bedriver undervisning för mellanstadiet och en skola som bedriver undervisning för högstadiet. Älvsbyns kommun betalade år 2020 drygt 111 000 kronor per elev i grundskolan. 25% av den vuxna befolkningen i arbetsför ålder har utbildat sig på högskola eller universitet. Den som åker knappt 100 mil söderut från Älvsbyn kan hamna i den här stan, i Stockholm. I den här kommunen bor det nästan 1 miljon människor. Det finns 41 skolhuvudmän att välja på. Ja, om man bara räknar de som börjar på bokstaven A. Mer än 60% av den vuxna befolkningen, alltså befolkningen i arbetsför ålder, har akademisk utbildning. Och kommunens kostnader är nästan 22% högre per elev än Älvsbyn. Det krävs ingen livlig fantasi för att tänka sig att mina barn i Älvsbyn och deras jämnåriga i Stockholm får rätt olika förutsättningar. Huvudmännen har rätt olika förutsättningar att anordna deras utbildning. Vi socialdemokrater tycker att barn, oberoende av om de växer upp i Älvsbyn eller i Stockholm, oberoende av vilka föräldrar som har råkat sätta dem till världen och oberoende av vem som råkar äga skolan de går på, ska ges lika möjligheter till en bra utbildning. Lika möjligheter förutsätter olika resurser, olika stöd och stimulans. Det måste anpassas efter både strukturella skillnader och individer. Med tillsynen är det däremot en annan sak. Där kräver barns lika möjligheter att tillsynen sker på ett så likartat sätt som möjligt. Därför är också det lagförslag vi debatterar idag helt nödvändigt. Herr ålderspresident, tillsynen handlar om regelefterlevnad. Ytterst handlar tillsynen om att vi ska garantera alla barn och elever en skola som lever upp till de regler vi bestämt ska gälla. Så tillsynsmyndigheten, oftast Skolinspektionen, behöver så likartade verktyg som möjligt för att ingripa när så inte sker. Oberoende av vem som är huvudman för den granskade utbildningen. Så med den här propositionen inför vi en möjlighet för tillsynsmyndighet att stänga även offentligt ägda verksamheter som vid upprepade tillfällen visat allvarliga missförhållanden. En tillsynsmyndighet kan inom 2 år från ett beslut om föreläggande som avser ett allvarligt missförhållande fatta beslut om mer ingripande åtgärd om samma eller ett annat missförhållande visar sig igen. Mer ingripande åtgärder, alltså de som står på det översta steget i sanktionstrappan, det kan vara återkallelse när det gäller fristående verksamheter, verksamhetsförbud eller statliga åtgärder för rättelse. Vilket i princip betyder att kommunen tar, eller staten tar över kontrollen av en skola. Såväl återkallelse som verksamhetsförbud får konsekvensen att en skola måste stängas. De nya reglerna sänker också ribban något för vad som krävs för att en tillsynsmyndighet ska stänga en verksamhet. Tillsynsmyndigheten måste ha kvar möjligheten att besluta om statliga åtgärder för rättelse eftersom det är kommuner som har ansvaret att erbjuda alla elever skolplats och skyldigheten att se till att alla har möjlighet att fullgöra sin skolplikt. Ett beslut att stänga en kommunal skola får allt för svåra konsekvenser för kommunens möjligheter att leva upp till den skyldigheten. I mina barns fall hemma i Älvsbyn finns det till exempel ingen eller i bästa fall någon enstaka skolenhet
som i händelse av ett beslut om verksamhetsförbud skulle behöva ta emot ett stort antal elever. Herr ålderspresident, vi strävar efter att styra med tillit. Vi vill att proffsen ska vara proffs. Det betyder att vi är övertygade om att lärare och rektorer är de som bäst vet hur undervisning och lärande ska organiseras och bedrivas. Inte politiker. Staten, med dess resurser och expertmyndigheter, har såklart mycket att bidra med när det gäller att stödja proffsens arbete. Och i en tillitsfull styrning är stöd viktigare än tillsyn. Ändå står vi här och debatterar förslag om att ge tillsynsmyndigheterna mer muskler. Om vi bara hade ett skolsystem som garanterade att det alltid var elevernas lärande och utveckling som sattes i främsta rummet, hade förutsättningarna möjligen varit bättre att styra med tillit. Men systemet är inte sånt. Det finns skolhuvudmän som prioriterar ägarnas ekonomiska vinning över elevernas lärande. Det finns skolor som väljer bort elever som är kostsamma att ha i sin verksamhet. Det finns skolor som förespråkar en annan värdegrund än den som bestäms i skollag och läroplan. Och så länge vi har ett system som gör dessa avarter möjliga är tillsynet nödvändigt, kanske rent av bärande inslag i styrningen. Det är lätt att instämma med Daniel Riasats formulering i Vänsterpartiets reservation mot dagens beslut. Han skriver: "Jag anser att en skolinspektion som hela tiden behöver bli mer kraftfull är ett symptom på att något är fel i skolsystemet. Och att staten har lämnat ifrån sig skolans utbildningsuppdrag till aktörer som staten allt mer behöver kontrollera och ingripa allt kraftfullare mot." Slutcitat. Det är därför vi vill återta den demokratiska kontrollen över välfärden. Men som det nu förhåller sig, med ett marknadssystem där skolkoncerner tar över i vinstintressets namn och där pengar läcker till allt från somaliska terrorgrupper till anonyma riskkapitalister i fjärran länder, då måste tillsynen vara ett kraftfullt verktyg. Herr ålderspresident, som reglerna är skrivna i dagsläget ska en skola starta senast 2 år från det datum den får tillstånd. Men det finns ingen reglering av vad som händer om en skola inte startar. Skolinspektionen kan bara återkalla ett tillstånd om skolan haft upprepade allvarliga missförhållanden. Därför inför vi en ny regel som gör det möjligt för tillståndsgivande myndigheter att återkalla ett tillstånd att bedriva verksamhet om verksamheten som tillståndet avser inte startar eller inte har bedrivits på 2 år. En helt rimlig bestämmelse. Inte minst eftersom att om någon har fått tillstånd att bedriva en verksamhet som inte blir av, då blir det väldigt osäkert för andra huvudmän vilket potentiellt elevunderlag som finns för deras verksamhet. I lagstiftning går det inte att täcka in alla eventualiteter. Därför ska en tillståndsgivande myndighet ändå få avstå från att återkalla ett tillstånd om det finns särskilda skäl. Herr ålderspresident, om vi sammanfattar. Det är avgörande för svensk skola att elever får så likvärdiga förutsättningar som möjligt. Det bästa sättet vore att laga ett trasigt och orättvist system så att vi kunde fokusera på stöd och låta proffsen vara proffs. Men med det system vi nu har krävs tillsyn. Då förtjänar eleverna att tillsynsmyndigheterna har starka och så lika befogenheter som möjligt oavsett om deras skola ligger i Stockholm eller i Älvsbyn och oberoende av vem som äger skolan för den delen. Med det vill jag yrka bifall. Socialdemokraterna står givetvis bakom samtliga sina reservationer i betänkandet, men för tids vinning yrkar jag bifall endast till reservation 4 och 8. Tack. Tack. Ordet för anförande går till Noria Manouchi, Moderaterna. Varsågod. Herr ålderspresident,
Med över 16 000 elever som inte klarar gymnasiebehörigheten, varannan lärare på låg- och mellanstadiet blivit utsatt för våld och en extrem brist på behöriga lärare i hela landet, så borde riksdagens partier vara överens om att granskningen av kvaliteten, arbetsmiljön och tryggheten är av oerhörd vikt. När den allmänna krissituationen i landets skolor dessutom kombineras med religiösa fanatiker och ekonomiska brottslingar som tillåts bedriva skolverksamhet, så bör man som en del av detta land kunna förvänta sig av sin regering att viljan att stärka den granskande myndigheten bör vara stor. Men så är det tyvärr inte idag, herr ålderspresident. Däremot så är det så att en majoritet av utskottet har som ambition att med tillkännagivande tvinga regeringen att stärka Skolinspektionens uppdrag med både fler anmälda och oanmälda inspektioner. Vi förväntar oss också att Skolinspektionens uppföljning av att huvudmännen faktiskt åtgärdar Vi förväntar oss också att Skolinspektionen har en rejäl uppföljning av huvudmännen som ska åtgärda de brister som påtalats. Och att skriftlig återrapportering från huvudmännen enbart får ske som undantag snarare än regel. Och om det är så att huvudmännen underlåter sig att följa skollagen ska detta aldrig accepteras. Det ska nu gälla både fristående och kommunala skolor. Herr ålderspresident, Moderaterna välkomnar förslagen i propositionen ökade möjligheter att stänga skolor med allvarliga brister. Vi tycker att det är bra att en ny grund för stängning av skolor införs genom möjligheten för tillsynsmyndigheten att utfärda verksamhetsförbud. Det blir ett gott komplement till dagens bestämmelser om återkallelse av godkännande och tillfälligt verksamhetsförbud. Däremot så saknar vi mer kraftfulla lagförslag om hur vi ska komma till bukt med uppenbart oseriösa aktörer. I förhållande till just godkännandet av att få bedriva verksamhet, det är inte rimligt att det idag är möjligt för en aktör eller enskild som fått ett godkännande återkallat att de de facto kan ansöka om ett nytt godkännande för bedrivande av skolverksamhet. Har en huvudman misskött sig sitt uppdrag genom att bryta mot lagen, om ansvarig myndighet funnit allvarliga brister i verksamheten eller om huvudmannen bedömts olämplig enligt reglerna för ägar- och ledningsprövningar, så ska det inte vara möjligt att ansöka om nya tillstånd. Precis som Socialdemokraternas representant här tidigare sa, så är det viktigt att oseriösa aktörer inte längre får bedriva verksamhet hur som helst. Därför är det särskilt glädjande att regeringen här tar hänsyn till kommunala verksamheter som missköter sitt uppdrag. Herr ålderspresident, propositionen är bra men inte tillräcklig, och därför vill jag yrka bifall till reservation nummer 3. Tack. Tack för det. Ordet framförande går till Richard Jomshof, Sverigedemokraterna. Varsågod. Herr ålderspresident, tack för ordet. Jag vill börja med att säga att förslagen i propositionen är välkomna. I nuläget är det, som vi redan har konstaterat, inte möjligt att tvinga en kommunal verksamhet att stänga på grund av allvarliga missförhållanden. Och den ökade möjligheten för staten att i praktiken gå in på ledningsnivå i en kommunal verksamhet och lösa allvarliga problem, det ligger i linje med Sverigedemokraternas åsikt i frågan. Och inte minst när det gäller att flytta ansvaret för kvaliteten i skolan närmare staten. Och vi delar också uppfattningen att en tillsynsreglering som är lika för alla huvudmän, i alla fall så långt det är möjligt, att det bidrar till en mer likvärdig utbildning. Men det handlar ju dock om problem som vi har kunnat se i skolan under väldigt lång tid. Och därför är det ju anmärkningsvärt att man lägger förslag om ökade möjligheter att stänga skolor med allvarliga brister först nu.
Och när det gäller frågor om hårdare granskning eller lika villkor för fristående kommunala skolor, trygghetsfrågor och så vidare, så är det frågor som vi Sverigedemokraterna har drivit sedan vi kom in i riksdagen. Ofta för döva öron, faktiskt. Men därför är ändå propositionen en steg i rätt riktning. Men, herr ålderspresident, så. Regeringen lägger fram då ett förslag som förenklar möjligheten att införa verksamhetsförbud. Och enligt förslaget ska Skolinspektionen kunna besluta om tillfälligt verksamhetsförbud om det är sannolikt att myndigheten senare kommer att fatta ett sådant beslut. Och förslaget omfattar såväl, som vi redan har konstaterat, kommunala som enskilda huvudmän. Och det är viktigt eftersom kommunala huvudmän tidigare som sagt har varit undantagna, och vi välkomnar som sagt det här. Men, och det här är viktigt, här finns då ett gyllene tillfälle att samtidigt lagfästa att verksamhetsförbud ska följa den individ som har fått det här. Oavsett om det är egenskap av rektor, huvudman eller styrelseledamot. Och syftet med det här är ju att förhindra att vederbörande ges tillstånd att driva, öppna eller ta över en annan skolverksamhet. Och ett tydligt exempel på vikten av att en sån regel faktiskt införs, ja, det fick vi i höstas. Det var ju när man rapporterade om Römhälsoskolorna i Göteborg. Skolinspektionen meddelade i slutet på oktober att man avsåg att stänga de här skolorna. Och detta efter bristande kontroll och tillsyn över verksamheten samt allvarlig ekonomisk misskötsamhet, som man uttryckte det. Man hade bland annat använt sig av blufffakturor för att slussa vidare mångmiljonbelopp till islamister i Somalia. Det ska även ha förts över flera miljoner till ett företag som bland annat har kopplingar till en individ som enligt Säpo utgör ett hot mot rikets säkerhet. Och Skolinspektionen har vidare bedömt att flera av de här styrelseledamöterna i föreningen är olämpliga att bedriva fortsatt skolverksamhet. Trots detta så dröjde det bara några dagar senare, början på november, så kunde vi läsa att de här styrelseledamöterna i den här föreningen, som alltså då ansågs vara olämpliga att bedriva Römhälsoskolorna, hade öppnat en ny skola i Rågsved i södra Stockholm. Och om jag nu förstår det hela rätt, så har dessutom en av de här personerna bakom skolan i Rågsved, alltså den skola som tidigare låg i de här skollokalerna, det var då en skola som tvingades stänga efter att Skolinspektionen hittat allvarliga brister i undervisning, betygssättning och ekonomi. Trots det kunde han också ingå i den här gruppen människor som startade upp den här nya skolan. Det här är ju alltså uppåt väggarna. Och jag delar ju naturligtvis Moderaternas uppfattning i den här frågan, att det är inte rimligt att man låter den här sortens, att man inte vill åtgärda de här problemen. Det är anmärkningsvärt. Jag skulle nästan vilja likna det vid, jag vet inte om alla är lika gamla som jag, men Twilight Zone, den här serien som gick en gång i tiden. Det är nästan som ett avsnitt taget ur den här smått galna serien. Men det är det inte. Det är Sverige 2021-22. Och det räcker då alltså inte med att den här lämplighetsbedömningen som regeringen då skriver kan påverka beslutet vid en ansökan om godkännande om den sökande tidigare drivit en verksamhet vars godkännande har återkallats, om verksamheten har bedrivits olagligen eller om det vid tillsynen funnits allvarliga brister i verksamheten. En sån ordning är vare sig tillräcklig eller ändamålsenlig. Och därför bör ju naturligtvis det här förslaget, alltså regeringsförslag, bör kompletteras med att verksamhetsförbudet ska följa den enskilda individen som rektor, huvudman eller styrelseledamot. Allt annat är helt orimligt. Så, herr ålderspresident, vidare behöver den så kallade tvåårsregeln, men också möjligheten till undantag från denna, förtydligas. Förslaget medger i och för sig att det finns situationer när en enskild huvudman har legitima behov under en längre tid än 2 år att inte då bedriva hela eller del av den här verksamheten. Och det kan till exempel uppstå vid uteblivet elevunderlag under en korta period, varför man kanske inte kan starta upp en viss årskurs. Men vi konstaterar också att det verkar råda någon sorts godtycke vid den här sortens bedömning. Och i propositionen så pratar man om särskilda skäl. Men jag vill påstå att det är ganska oklart vad de här särskilda skälen egentligen innebär. Och det är också flera remissinstanser som pekar på det här. Och därför skulle jag vilja se ett förtydligande kring just det här. Vad innebär det här? Tydligt i lagstiftningen. Och de här undantagen ska då rent generellt kunna ges då vid omständigheter som skolan inte kan råda över.
och särskild hänsyn ska tas för bevarande av skolor, menar vi då, i glesbygd. Annars riskerar den här tvåårsregeln att slå särskilt hårt mot små, ofta föräldradrivna friskolor som uppstått när kommunen har beslutat att lägga ner en skola, till exempel då just glesbygd. Herr ålderspresident, under perioden 2014-2019 ska Skolinspektionen enligt uppgift ha återkallat godkännande eller beslutat om statliga åtgärder för rättelse i 9 fall. Och enligt propositionen bedöms de nya reglerna endast leda till, jag citerar, något fler beslut om återkallelse respektive verksamhetsförbud eller statliga åtgärder för rättelse. Och vi noterar också då att förslag om skärpt tillsyn lyser med sin frånvaro i det här förslaget, och det beklagar vi. Vi menar då naturligtvis, vilket också den föregående talaren var inne på, att Skolinspektionen bör få uppdrag att bättre följa upp de här åtgärderna som skolan ska vidta efter ett beslut om med föreliggande om brister. I annat fall så riskerar de här förslaget annars bli ett slag i luften. Och det handlar då inte minst om de här, att man ska kunna göra fler oanmälda besök. Och jag tittar på det här, jag tror att man under 2019 gjorde 2 stycken oanmälda inspektioner. Jag hittade faktiskt inga under 2020, jag låter vara osagt, men det verkar inte som att man gjort någon sån alls. Och det tycker jag är alldeles för lite. Utan de här möjligheterna måste öka. Man ska inte på förhand ringa och tala om att man kommer när det verkligen finns särskilda behov av att verkligen undersöka misstankar om allvarliga brister. Det ska ske oanmält. För mig är det en självklarhet. Och därför är det inte otillräckligt det förslag som ligger på bordet idag. Ja, och med det sagt så skulle jag vilja yrka bifall till reservation 3. Och så kan jag tacka för ordet då. Tack. Tack för det. Då går ordet för anförande till Nils Paarup-Petersen. C, varsågod. Tack så mycket, ålderspresident. Jag vill inleda med en liten påminnelse, kan man väl säga. Att idag så diskuterar vi faktiskt den absoluta nödbromsen i skolsystemet. Och där kan man säga att varenda gång man drar i nödbromsen så är det ju för att man inte har styrt rätt i förväg. Och det är ju, egentligen är det ju där vi måste fokusera. Alltså det är klart att vi ska ha en nödbroms, men det viktiga är ju faktiskt att vi i vardagen styr rätt. Och det får vi liksom inte glömma. Det här, det är någonting som måste användas väldigt sällan. Det ska bara vara när det är absolut nödvändigt. Så här. Och där vi måste fokusera egentligen är ju på de tidiga insatserna. Det gäller elever, men det gäller också hela skolan så att säga. Så absolut, det är viktigt att kunna stänga skolan när det behövs. Det är jätteviktigt att vi kan ingripa från statlig håll när skolan inte är som de ska vara. Flera har här nämnt redan Römerseskolan, Storvrättsskolan är också ett exempel där staten har fått gå in. Så som sagt, det är viktigt att kunna ingripa, men inte att det behövs ingripas. För det får enorma konsekvenser för elever när en skola stängs. Det får enorma konsekvenser. Skolsystemen lokalt har jättesvårt för att samla upp det. Vi har sett det i Malmö där jag kommer ifrån. Bra att vi kommer från olika ställen i landet. Vad heter det? Där kan vi se att de skolorna som har stängts ner och när eleverna har kommit ut till andra skolor runt omkring så har det ofta haft jättedåliga effekter på skolorna runt omkring. Och eleverna har inte alltid haft fördelar av att det har hänt. Och vad vi också riskerar är såklart, utöver de enorma konsekvenserna för eleverna, det är också att det kan användas som en ursäkt. Det har vi sett i det socialdemokratiska Malmö. Istället för att lösa problemen, då har man stängt grejerna. Och så får det inte vara. Och det måste vi också komma ihåg, att det här, det är verkligen en nödbroms. Och vi ska göra allt vi kan för att inte komma dit. Så, vad kan vi då göra för att inte komma dit? Jo, en av de sakerna som vi kan göra, bra regler i detta förslag överlag. Men en sak som är väldigt viktig är också att Skolinspektionen till exempel får ett större ansvar för tillsynen även i det fristående. Idag så har vi separerat det, var det är Skolinspektionen en del, det kommunala en del. Det är inte en bra lösning. Det är jätteviktigt att vi faktiskt får samma insynsmöjligheter i både att vi kan göra det på samma sätt från Skolinspektionen. Sen är det också att en annan förändring som är på gång som också var en del av januariavtalet är att vi faktiskt ska börja bli bättre på att ha kontinuerliga samtal och alltså om utveckling och krav med de olika huvudmännen. Så att det inte blir så att staten gör ingenting och så kommer vi att stänga saker. Istället så är vi inne och påverkar hela tiden. Det är ju det sättet vi allihopa lär. Det är väldigt få av oss som får lov att göra vad vi vill. Ingen hjälper oss att bli bättre, etc. Så plötsligt så kommer det in och slår till oss. Det är sannolikt inte det bästa sättet för oss att lära. Och så är det inte heller för huvudmännen. Istället, låt oss få in
en kontinuerlig utveckling av krav genom de dialogerna som nu ska startas upp mellan skolmyndigheterna och de enskilda huvudmännen runt omkring i landet. Det är mycket, mycket bättre än plötsliga nedstängningar. Så låt oss fokusera på det. Sen är det en sak. Det har varit mycket samtal. Det är flera här som har nämnt det här med en stärkt ägarledningsprövning. Och absolut, det är ju möjligheter idag för att om det är en ägare eller en i ledningen i skolan som vill ha nytt tillstånd, så kan man redan ta in att ja, men det du gjorde på Römers skolan var kanske inte något som vi vill se någon annanstans, så du kan inte få nytt tillstånd. De möjligheterna finns nu och det måste nyttjas. Sen är det en sak som jag verkligen vill ta med och det som lite saknas när det kommer till när är det vi som stat ska gripa in om skolan inte gör det de ska. Och det är faktiskt att vi har jättebra möjligheter för Skolinspektionen att gå in och agera om inte man har rätt process. Om man inte har rätt ord i dokumenten. Om inte det ser fint ut. Men vi gör ingenting om inte barnen lär sig någonting. Det faktiska lärandet. Kommer eleverna till den kunskapsnivå de ska? Där går inte Skolinspektionen in och säger detta är inte gott nog. Vi har haft skolor, och där kan vi ju komma tillbaka till det som min socialdemokratiska kollega sa innan. Alltså, med det system vi har nu behövs tillsyn. Ja, nog gör det det. Alltså, vi har skolor, kommunala skolor i Malmö. Där mindre än hälften, över 10 år, varenda år, har mindre än hälften av eleverna haft behörighet till gymnasiet. Och när Skolinspektionen kommer så ger de grönt ljus på allting. Det är någonting. Så det här, det handlar inte bara om de fristående skolorna, det handlar om de kommunala skolorna jättemycket också. Och båda två måste attackeras. Inte ondskefullt attackeras, men vi måste gå på problemen oavsett var de är. Och det gör mig lite irriterad när man hör både Socialdemokrater och också delvis Vänsterpartiet i de dokumenten som ligger till här. Att det är små med det här är ett problem som bara är kopplat till fristående skolor. Det är absolut kopplat till fristående skolor. Vi hör Moderaterna lyfta fristående skolor. Vi hör Sverigedemokraterna lyfta fristående skolor. Vi låtsas som om från Socialdemokraterna att de kommunala skolorna inte har problem. Så här kan vi inte ha det. Det är på alla håll att det är problem. Och där måste vi gå på oavsett vilken som är huvudman. Det måste vi faktiskt göra av respekt för eleverna oavsett vilken skola de går i. Så den biten vill jag ändå ha med. Vad heter det? En sak som vi särskilt har lyft i det här sammanhanget, det är faktiskt också, vad kan man säga, vad man ska göra om man nu stänger ner. Om det finns risk för att skolor behöver stängas. Och det är, vad kan man säga, att man också nyttjar, många ställen har ju de fristående skolorna en rätt så stor andel av eleverna lokalt. Och då kanske det är dags att titta på hur kan vi se till att de platserna också kan användas om man stänger en skola, oavsett om den är kommunal eller fristående. Och den biten tycker vi att vi borde se över också. Avslutningsvis, jag vill yrka på reservation 5. Och sen tacka som vanligt för en god debatt. Tack så mycket. Ordet för anförande går till Daniel Riazat, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack så mycket, herr ålderspresident. Vänsterpartiet vill skapa en jämlik och sammanhållen skola. Kunskap är en demokratisk rättighet och ingen handelsvara. Vänsterpartiet vill därför ha en gemensamt finansierad och demokratiskt styrd skola där behoven är det som styr utformningen och styrningen av den svenska skolan. Vi välkomnar delar av regeringens förslag till proposition som ökar möjligheterna att stänga vissa skolor med allvarliga brister. Allt för länge har den svenska skolmarknaden bidragit till en urholkning av det svenska skolväsendet och lett till mindre likvärdighet och jämlikhet. Marknadsskolesystemet har havererat, herr ålderspresident, inte bara genom sämre kvalitet i de enskilda verksamheterna, utan även bidragit till en omöjlig situation för många kommuner att lägga en långsiktig plan för kommunens skolor. Förslagen i propositionen kommer inte att sätta stopp för detta, men frågorna hänger tätt samman. Propositionen innehåller dock en särskild del som handlar om en av punkterna i det numera icke-existerande januariavtalet, punkt 49, om att stänga kommunala skolor på samma sätt
som privata skolor. Förslaget lyder enligt följande. Statens skolinspektion ska kunna förbjuda en kommun eller en region att driva en verksamhet vidare om ett föreläggande att avhjälpa brister inte har följts och missförhållandet är allvarligt. Skolinspektionen ska kunna bestämma att beslutet om verksamhetsförbud gäller trots att det inte har fått laga kraft. Det här är någonting som vi från Vänsterpartiet avstyrker. I propositionen framgår det också tydligt att ansvarig tillsynsmyndighet, det vill säga Statens skolinspektion, under vissa förutsättningar redan får besluta om verksamhetsförbud för en kommunal skola. Ett sådant beslut gäller omedelbart och får gälla i högst 6 månader. Vidare skriver regeringen, för att enskilda och offentliga huvudmän ska behandlas så lika som möjligt så bör en ordning med möjlighet till beslut om verksamhetsförbud för kommunala skolor införas. En sådan ordning innebär att kommunen eller regionen kan förbjudas att bedriva den aktuella verksamheten utan bortre tidsgräns. I praktiken blir resultatet av ett förbud att den verksamhet som omfattas av beslutet stängs på samma sätt som vid återkallelse av ett godkännande avseende en verksamhet som drivs av enskild huvudman. Herr ålderspresident, här tar regeringen ingen hänsyn till att de privata skolföretagen inte har samma omfattande uppdrag som kommunerna. En kommun är skyldig att erbjuda samtliga barn skolgång, vilket de privata aktörerna inte har skyldighet att göra, vilket de sällan tar ansvar för. Lärarnas riksförbund uppger i sitt remissvar att kommunala grundskolor och vid allvarliga missförhållanden ska läggas under statlig tvångsförvaltning i 6 månader istället för att läggas ner. Detta instämmer vi och menar att det även bör gälla för gymnasieskolan. Lärarförbundet påpekar mycket riktigt att för att det inte fortsatt ska krävas allt hårdare kontroll och tuffare ingripanden, för att huvudmännen ska erbjuda eleverna en godtagbar utbildning, så måste staten ta huvudansvaret för likvärdighet, resurser och kvalitet. Vi anser, precis som Lärarförbundet, att en skolinspektion som hela tiden behöver bli mer kraftfull är ett symptom för något som är fel i skolsystemet. Och att staten har lämnat ifrån sig skolans utbildningsuppdrag till aktörer som samma stat senare behöver kontrollera allt mer och ingripa allt kraftfullare mot. Herr ålderspresident, utöver Lärarnas riksförbund och Lärarförbundets remissvar så instämmer vi i de kritiska synpunkter som inkommit från flera aktörer samt en del av förslagen som framgår av de som getts möjligheten att inkomma med remissvar. Flera remissinstanser, däribland Göteborgs kommun, har påpekat att en ordning där verksamhetsförbud är en förstahandslösning saknar elevperspektivet, då det innebär att elever rycks upp från sin vardag även om andra alternativ hade varit bättre. Sollentuna kommun föreslår att om bristen inte avser allvarliga missförhållanden som är knutna till den aktuella skolmiljön eller skolbyggnaden ska eleverna kunna vara kvar i den aktuella skolenheten medan hela skolledningen istället byts ut. Botkyrka kommun anser att konsekvenserna av förslaget inte är tillräckligt belysta då kommunen har ett ansvar att tillhandahålla utbildning. Stockholms kommun avstyrker förslaget med hänvisning till att konsekvenserna inte står i proportion till syftet. Malmö kommun konstaterar att avsaknaden av praxis och bedömning av konsekvenser av befintlig lagstiftning gör det svårt att bedöma om behov föreligger av att ersätta befintlig reglering. Som Lagrådet samt flera remissinstanser har påpekat så är detta lagförslag dessutom inte grundat i att det har förekommit några konkreta fall som belyst ett behov av att möjliggöra en permanent stängning av kommunala skolor utöver det som lagen redan tillåter. Skolinspektionen, menar vi då, ska därför inte ges utökade möjligheter att stänga skolor med offentlig huvudman. Herr ålderspresident, till sist kan jag också konstatera att när Socialdemokraterna ingick i januariavtalet så hänvisade man alltid till just det avtalet när man skulle införa en borgerlig skolpolitik. Nu finns inte det avtalet kvar längre, men Socialdemokraterna fortsätter att lägga fram förslag som går helt i linje med ett avtal som de då har tagit avstånd ifrån.
S-ledamoten Linus Sköld sa tidigare från talarstolen att ett trasigt system måste lagas. När problemen har blivit så stora att det är systemet som har problem, då går de inte att laga. Utan då är det ett systemskifte som behövs för att kunna åtgärda problemen. C-ledamoten stod i talarstolen tidigare, Nils Paarup-Petersen, och pratade om att det här egentligen innebär att problemen, att vi har misslyckats, att vi behöver ha en hårdare lagstiftning. Och jag instämmer helt och hållet i ledamotens tal härifrån talarstolen avseende detta. Men då kan man ju ställa sig frågan, varför står Centerpartiet och Nils Paarup-Petersen bakom ett system som har misslyckats och vägrar förändra detta system? Ett system där utbildning blir en handelsvara och där barn ses som kunder. S-ledamoten stod i talarstolen och nämnde ett antal, eller en friskola speciellt med konfessionella inslag. En skola där ägarna har begått brott. Och låt mig vara väldigt tydlig, herr ålderspresident. Vänsterpartiet är Sveriges enda parti i riksdagen som inte anser att någon skola ska bedrivas utifrån konfessionella religiösa grunder. Vi är det enda partiet som anser att såväl de befintliga skolorna som de som vill etablera sig inte ska kunna göra det. Men med det sagt så blir det lustigt när Sverigedemokraterna enbart har kritik mot en typ av skola. Och det är de skolor som råkar ha muslimska huvudmän. När Internationella Engelska Skolan uppmärksammas för att mäta elevers kjolar och tvinga kvinnliga anställda att ha högklackade skor på sig, eller om de inte vill ha det så måste de ha läkarintyg, då sitter Richard Jomshof och Sverigedemokraterna tysta för att de springer näringslivets och dessa aktörers ärenden, inte barnens. När Sverigedemokraterna kritiserar en aktör som har begått olagliga handlingar, då är det inte för att de är emot detta system. Sverigedemokraterna är anledningen till varför dessa skolor får vara kvar i Sverige idag. Med det sagt, herr talman, så vill jag yrka bifall till Vänsterpartiets reservation nummer 1. Tack så mycket. Tack. På anförandet har replik begärts av Nils Paarup-Petersen, Centerpartiet. Varsågod. Tack så mycket, ålderspresident. Jag kan väl börja med att säga att den ärade ledamoten från Vänsterpartiet missuppfattade vad jag sa. Det är väl inte första gången det har skett, men den här gången uppfattade jag att det inte var med flit. Vad heter det? Jag tycker absolut att det är ett misslyckande när den här typen av lagstiftningen behövs. Särskilt tycker jag att det är ett misslyckande när den behöver användas. Och jag tycker att det är ett misslyckande när en skola har kommit till en nivå där det bästa man kan göra för eleverna är att stänga den. Då tror jag alla är överens om att man har misslyckats jättemycket. Det som ledamoten förekommer att uppfatta, det var att jag tyckte att det var någonting som bara behövs för att vi har det skolsystem som vi har idag. Så är det verkligen inte. Det jag skulle tycka att det här det behövdes, oavsett om det fanns fristående skolor eller inte. För jag kommer från en kommun där det verkligen har behövts jättelänge. Jag tror det var det tredje mötet jag var på i riksdagen efter jag blev vald i valet. Där jag var på Skolverket och frågade, varför accepterar ni att det är så många skolor där eleverna inte klarar sig bara för att de är kommunala? Vid det fjärde mötet var det Skolinspektionen som var där. Jag frågade, hur kan ni inte göra någonting när det är så många kommunala skolor där eleverna inte lyckas? Varför låter ni dem gå? Vi ska absolut att gå på de fristående också. Men varför går ni inte på de kommunala också? Det gick ett år eller två, var det 1,5 år. Då äntligen tog regeringen tag i att faktiskt göra någonting åt att även kommunala skolor kunde få rättelse etc. Så ja, det är ett misslyckande när vi kommer dit. Men det är inte Internationella Engelska Skolans fel att Werner Rudin-skolan i Malmö har levererat dåliga resultat i 10 år. Jag vet att du gärna skulle vilja att det var svaret, men så enkel är inte världen. Tack så mycket. Tack. Daniel Rätsat, Vänsterpartiet, varsågod. Tack så mycket, herr ålderspresident. Ledamoten Nils Paarup-Petersen pratar om att jag har missförstått och att oavsett om marknadsskolan hade funnits eller inte
oavsett om vi hade haft ett system där som gör det svårare för kommunerna att bedriva skolverksamhet eller inte. Oavsett om vi hade haft ett system som ser elever och barn som kunder och som segregerar och som leder till större ojämlikhet i samhället eller inte, så hade vi sett problemen ändå. Då kan man ju ställa sig frågan, varför fanns inte det här behovet innan marknadsskolan infördes? Och varför fanns inte det här problemet innan bland annat Centerpartiet fick så här mycket utrymme över svensk politik som man har haft under de senaste åren? Centerpartiet är med idag och styr i 199 av 290 kommuner i Sverige. Det är det parti som i särklass är med och styr flest kommuner, herr ålderspresident. Att då prata om att kommunala skolor misslyckas med olika verksamheter, att man inte lyckas få eleverna att nå godkända betyg. Där kan man också ställa sig frågan, varför är Centerpartiet med och skär ner på den svenska skolan i majoriteten av dessa 199 kommuner som man är med och styr? Varför vill man istället för att tillskjuta resurser ta bort resurser från den svenska skolan? Och det är frågor som Nils Paarup-Petersen och Centerpartiet inte har svar på. Därför kommer vi att höra i repliken också här att Nils Paarup-Petersen återigen vill skifta fokus från den borgerliga nedskärningspolitiken, från marknadsskolan, till att försöka likställa kommunala skolan med fristående aktörer och marknadsskolan. Och så är inte fallet. Kommunen har ett annat ansvar för skolan. Kommunen har fått ett allt svårare uppdrag. Och det är på grund av marknadsskolan och den borgerliga nedskärningspolitiken som Nils Paarup-Petersen representerar. Tack. Tack. Nils Paarup-Petersen, Centerpartiet, varsågod. Tack så mycket, ålderspresident. Ja, det var väl inte som jag direkt fick ett svar på min fråga, men vad heter det? Alltså, jag kan börja med att tacka för att du påminner om hur mycket Centerpartiet har att säga till om. Och det får man ju gärna påminna sig om en 8-9 månader. Det kan man se till att det fortsätter så. Mycket blir bättre på det sättet. Så här, du säger att varför fanns inte behovet innan? Så här, det gjorde det ju. Men det var ingen som hade koll. Det var ingen som hade koll. Det är ju det som är problemet. Vi har mycket, mycket bättre koll på hur det går med eleverna i svensk skola idag än vad vi hade för 20 år sedan. Alltså, du behöver inte leta i gamla tidningar särskilt mycket innan du ser segregationsfrågor, barn som inte lyckas etc. Det här, det är ingenting nytt. Det innebär inte att det att etableras en fristående skola inte kan påverka den kommunala skolan. Det kan det absolut. Jag tror du har hört mig i olika sammanhang omkring det tidigare också. Men det som är problemet är att, så här, att kommuner har ett annat ansvar betyder inte att de kan säga att de inte har något ansvar. Och det är ju lite det som händer här varje gång. Det är så här, ja, Centerpartiet har ansvar i jättemånga kommuner. Om de skolorna inte levererar, då tycker jag att den kommunala delen som Centerpartiet är en del av har ett stort ansvar. Om det händer i Malmö där Socialdemokraterna styr, ofta med Vänsterpartiets stöd, då tycker jag att de har ett stort ansvar. Om det är en fristående skola, då tycker jag att de har ett stort ansvar. Det här är inte jättesvårt. De som har ansvaret har ett ansvar. Det tycker jag, oavsett om det är en fristående skola eller en kommunal skola. Du tycker det om det är en fristående skola, om det är en kommunal skola. Så oj, då är det fine. Det tycker inte jag. Förlåt, nu sa jag du flera gånger. Jag beklagar djupt. Vad heter det? Vad jag kan säga det är väl att Centerpartiet i Malmö till exempel har lagt 100 miljoner kronor mer än vad det röda styret har på skolan. Det kan vara en fin liten avslut när man tänker på att du kallar det för nedskärningspolitik. Och så finns det alla möjligheter för min ärade kollega att kolla med hans kollega där hemma i Malmö vad de kan hjälpa till för att säkra att vi inte fortsätter slänga ut 500 elever varje år till evig arbetslöshet för att de inte får behörighet. Tack så mycket. Tack. Slutreplik. Daniel Riazat, Vänsterpartiet, varsågod. Tack så mycket, herr talman. Precis som det har framkommit i den här diskussionen så vill Vänsterpartiet något annat. Vi är inte nöjda med ett system där det är själva systemet som är problemet. Idag så finns det problem även i de kommunala skolorna. Men vi måste gå till botten med varför det finns ett problem på de kommunala skolorna. Och där så är det väldigt tydligt att sedan införandet av den här marknadslogiken och marknadsskolan så har den kommunala skolan också fått det allt sämre och fått det svårare att bedriva verksamhet. Och när det kommer till just skillnaden mellan kommunen och de fristående aktörerna så är det väldigt tydligt. Kommunen har ansvar för alla barn. Medan marknadsskolan och marknadsskolorna kan välja och vraka bland barnen.
Och där ser vi hur det också väljs. Och vilket också är en av anledningarna till varför segregationen ökar. För att man vill ju först och främst ha elever som det går att göra så mycket pengar som möjligt på. Då är det elever som främst kommer från studievana hem och miljöer. Det är elever som har föräldrar som har akademisk bakgrund. Och det här är systemfelet som även skadar den kommunala skolan. Och det är därför som vi i Vänsterpartiet anser att ett system som inte fungerar år efter år, i 30 års tid, den måste förändras. Det krävs ett systemskifte. Och där är inte Centerpartiet än. Och samtidigt som man inte vill förändra det här systemet, då är Centerpartiet med i 199 kommuner där en stor majoritet, över 90% av de kommunerna, skär ner på skolan. Och då är Centerpartiet skyldiga svaret till personalen, till eleverna. Varför vill man dels inte förändra ett system som icke fungerande med marknadslösningar och marknadslogik? Men varför vill man också skära ner på den kommunala skolans resurser? I Stockholm är till och med Centerpartiet med och vill sälja ut kommunala skolbyggnader till privata aktörer, till privata skolföretag. Är det här rimligt? Jag menar att så inte är fallet. När kommunala skolor har problem så ska det åtgärdas. Men de är demokratiskt styrda. Det är skillnaden mellan den kommunala skolan och de fristående marknadsskolorna. Tack så mycket, herr talman. Tack. Då går ordet framförande till Gudrun Brunegård, Kristdemokraterna. Varsågod. Herr ålderspresident. Nyhetsrapporteringen har under ett antal år fyllts av rapporter om skolor där man bedriver undervisning där flickor skiljs ifrån pojkar. Skolor där skolledningen har kopplingar till extremistiska terrororganisationer. Skolor där huvudmannen ägnar sig åt ekonomisk brottslighet. Skolor med stora ordningsproblem med hot och våld mot både lärare och elever. Skolor där uppemot hälften av eleverna inte når kunskapsmålen. Det står i bjärt kontrast mot den rätt som alla barn har som växer upp i Sverige till god evidensbaserad undervisning som följer skollagen och läroplanen och den värdegrund som beskrivs där. Jag citerar: människolivets okränkbarhet, individens frihet och integritet, alla människors lika värde, jämställdhet mellan kvinnor och män samt solidaritet mellan människor är de värden som skolan ska gestalta och förmedla. I överensstämmelse med den etik som förvaltats av kristen tradition och västerländsk humanism sker detta genom individens fostran till rättskänsla, generositet, tolerans och ansvarstagande. Undervisningen i skolan ska vara icke-konfessionell. Det har varit minst sagt besynnerligt att Skolinspektionen har kunnat stänga kommunalt finansierade skolor med fristående huvudmän, men inte kommunalt drivna skolor som har kunnat ha minst lika stora brister. Det rättas till med det förslag som vi debatterar idag. Det är bra och det är på tiden. Det är en viktig signal att lagändringarna träder i kraft redan vid halvårsskiftet här nu den 1 juli 2022. Det är inte en dag för sent. Skolan ska vara jämlik och likvärdig för eleverna. Oavsett huvudman ska eleverna ha lika god rätt till god, allsidig och opartisk undervisning som ger dem likvärdiga förutsättningar att uppnå skolans kunskapskrav. Förutsättningarna och kraven på att driva skola ska förstås också vara jämlika och likvärdiga. Jag är glad att en majoritet i riksdagen är överens om att tillkännage för regeringen att Skolinspektionen bör få ett stärkt uppdrag att göra fler inspektioner och att göra fler oanmälda inspektioner. I KDM-SD-budgeten för 2022 som riksdagen har antagit ligger mer pengar till Skolinspektionen. Det är viktigt att Skolinspektionen har möjlighet att följa upp tidigare granskningar och kontrollera att skolan har rättat till brister som har påvisats. Men det är också viktigt att Skolinspektionen kan göra oanmälda granskningar om det finns indikationer på missförhållanden.
Får skolledningen veta några veckor i förväg att en inspektion är på gång, då hinner man städa bort, låt oss säga, affischer med våldsbejakande, extremistiska, islamistiska budskap. Man hinner lägga om undervisningen så att det förefaller som att könsseparering inte görs och så vidare. Det är dock förvånande att inte regeringen ser behovet av att förtydliga vad som menas med allvarliga missförhållanden. Propositionen hade behövt ge tydligare vägledning om vilken typ av brister man avser. Vi förstår att man i en lagtext inte kan uttömmande lista upp allt som man kan betrakta som ett allvarligt missförhållande. Men man borde åtminstone kunna beskriva vad det skulle kunna vara och vad det inte skulle kunna vara för att betrakta som ett allvarligt missförhållande. Här skulle regeringen behöva återkomma till riksdagen med ett förtydligande till lagstiftningen. Annars lämnas utrymme för godtycklighet. Med detta så yrkar jag bifall till reservation nummer 6. Tack. Tack för det. Då går ordet för anförande till Joar Forssell, Liberalerna. Varsågod. Tack herr ålderspresident och tack för en god debatt till de andra ledamöterna. Jag skulle vilja börja med att yrka bifall på vår reservation som jag tror är reservation nummer 5. Det känns alltid bra att ha gjort det i början så missar man inte det. Men herr talman, vi liberaler är ju som säkert många känner till väldigt oroade över de stora skillnader som finns mellan skolor i det här landet och mellan elevers möjlighet att få en god skolgång beroende på var någonstans man råkar växa upp. Det är ju av det skälet som vi länge har bedrivit en politik som innebär att vi vill ha en statlig skola. En skola där staten tar ett ansvar för att elever ska få en likvärdig skola över hela landet. Vi har inte det idag och det finns inget sånt förslag på riksdagens bord nu. Det finns ingen majoritet för detta. Men jag vill ändå notera det att det stora problemet med skillnaderna mellan olika skolor i landet handlar inte om de sakerna vi debatterar här idag, även om det kan låta så. Utan det handlar om att vi har kommunaliserat skolan och detta är Liberalerna mycket kritiska till. Men herr talman, jag tycker att det har saknats ett perspektiv i den här diskussionen, den här debatten idag. Och jag tänkte börja med det utifrån det. För det är klart att skälet till att vi ska ha en skola, skälet till att vi har en allmän skola för alla, skälet till att alla barn i Sverige ska få gå i skolan, skälet till att det här är en grundläggande och kanske en av de mest grundläggande och viktigaste delarna av vår välfärd, det är ju därför att barn, oavsett vem man är och var man är, ska ha rätt till likvärdiga livschanser. Det är därför att barn oavsett ska ha rätt till en utbildning, en skolgång som gör att man får likvärdiga livschanser under resten av livet. Det är därför som vi har skolplikt. Men det är också, och det är ju en statlig reglering som ju alla känner till. Och då är det ju konstigt att vi har en statlig reglering som säger att alla barn ska gå i skolan. Vi är överens om att skolan är så oerhört viktig för alla barn i hela Sverige därför att man ska få likvärdiga livschanser. Men sen så har vi haft en politik som samtidigt gjort skillnad på vilken skola barnen går i, eleverna går i, och genom att inte behandla de skolor som inte sköter sitt uppdrag på samma sätt baserat på vad det är för typ av skola, vad det är för huvudman och så vidare. Och det är det som vi, det är en av de sakerna som vi försöker rätta till här idag. Det ska såklart inte spela någon roll om det är en fristående huvudman eller om det är en kommun som bedriver skolorna. Skolor som inte sköter sig ska inte få fortsätta. Därför att elever har rätt till en god skolgång oavsett vad det är för skola. Och det här är en viktig sak för staten att ägna sig åt. Därför att vi har bestämt att vi ska ha skolplikt i det här landet. Och dessutom så är det ju så, herr ålderspresident, att det finns en rad problem. Problem som
kanske inte är skolans uppgift att lösa framför allt, men problem som där vi vet att en god skola är en del av lösningen. Det handlar om kriminalitet, det handlar om ojämlikhet, det handlar om kompetensbrist. Det är inte skolans främsta uppgift att lösa de här sakerna, men vi vet att om skolan fungerar så blir de här problemen lite närmare en lösning. Och det är också därför som det här är någonting som vi måste ägna oss åt från rikspolitiken och inte bara låta vara upp till kommuner. Herr talman, det är ju uppenbart... Förlåt, herr ålderspresident. Du kanske borde kandidera till talman någon gång så det blir lite enklare för oss här. Men herr talman, det är ju ett jättestort problem. Det har varit ett mycket stort problem att politiker... Och jag ska säga det, att för mig som jag ägnar mig inte dagligdags åt skolpolitik. Jag sitter egentligen i utrikesutskottet. För den som tittar på det här undrar vad jag ägnar mig åt här. Men vi har en pandemi och då får man ställa upp för sina kollegor. Och när man inte varje dag är nergrävd i de skolpolitiska skyttegravarna, då kan det verka lite märkligt att det finns de som älskar friskolor mest av allt och vill försvara friskolor till varje pris. Och så verkar det finnas de som verkligen är emot friskolor och vill angripa friskolor till varje pris, lite oavsett. Men för oss som inte är nedgrävda i den här dagspolitiken i skolpolitiken, för oss som inte är nedgrävda i de här skyttegravarna, så är det lite märkligt att politiker från olika partier hakar upp sig på den där frågan. För saken är ju den att alla skolor måste ju vara bra, alltså alla skolor som är med och bidrar och som är bra måste ju få vara med och bidra och är bra. Alla skolor som levererar goda kunskapsresultat och bra undervisning är såklart bra för eleverna. Och är såklart bra på att bidra till att skapa jämlikhet. Och alla skolor som är dåliga, oavsett om de är friskolor eller kommunala, ska ju granskas, som vi debatterar här idag, och ska i värsta fall stängas eller helt enkelt inte få fortsätta sin verksamhet. Jag tror att de flesta väljare, herr ålderspresident, håller med mig om det, att det är inte det viktiga, inte vem som bedriver skolan. Det viktiga är att det finns en skola som funkar och levererar goda resultat. Och det är därför som vi behöver krypa upp i våra skyttegravar och behandla skolor mer likt. Men herr talman, det har ju sagt så att det får såklart stora konsekvenser när Skolinspektionen tvingas stänga en skola som inte levererar goda resultat, en skola där inte eleverna får det som de har rätt till. Och de konsekvenserna behöver ju vi bemöta. En sån sak är att vi har beredskapsplikt. Vi har alltså kommuner har en skyldighet att se till att det finns andra skolor där de eleverna som har gått på skolorna som har stängts kan få sin utbildning när man tvingas stänga skolor. Och vår reservation här idag, den handlar om att vi från statens håll inte ska säga till kommuner att till en kommun som till exempel har en fristående skola som fungerar bra, men som tvingas, där den kommunala skolan tvingas stänga för att man underpresterar eller bedriver en verksamhet som gör att Skolinspektionen måste stänga, att de kommunerna inte ska fråntas möjligheten, att de kommunerna inte ska hindras från att faktiskt också tillsammans med den fristående aktören kunna lösa det problemet som uppstår. Så det handlar om att den här saken som är alltså beredskapsplatser, beredskapsplikten, att man ska kunna samarbeta också med privata aktörer. Det är egentligen inte så kontroversiellt, tror jag, för de flesta som tittar på detta, om man kliver upp i sina skyttegravar och ser att skolor som är bra, de skolorna ska få fortsätta bedriva en bra verksamhet. Och kommuner där man har bra fristående skolor men kanske haft problem med en skola som inte har varit fristående, att de faktiskt också ska kunna ha ett sådant samarbete. Att vi ska behandla skolor lite mer likvärdigt, inte behandla skolor olikvärdigt utifrån vem som bedriver verksamheten, utan behandla dem likvärdigt utifrån perspektivet att elever ska ha rätt till en god skolgång och därmed kunna få jämlika livschanser. Herr talman, låt det följa herr ålderspresident. Jag kommer rösta på herr ålderspresident om du ställer upp till talman, jag lovar det här och nu.
Ålderspresident. Med det så vill jag säga att återigen upprepa att vi yrkar bifall. Jag yrkar bifall på reservation 5. Tack så mycket. Tack för det. På anförandet har replik begärts av Daniel Riazat, Vänsterpartiet. Varsågod. Är Daniel ledamot nu eller hur funkar det? Ja, det är bra. Du är också ledamot. Ja, jag är också. Det har jag rätt att kolla på. Det är internationella engelska skolan kanske som ska debatteras nu. Det är utrikes. Tack så mycket, herr ålderspresident. Det är väldigt intressant att lyssna på Liberalernas företrädare herr Joar Forssell när han pratar som om det är redan, som om det är likvärdiga förutsättningar för skolorna eller som att vi har ett system där vi bara kan behandla alla skolor lika och sen så kommer allting att lösa sig. Men faktum är ju att Liberalerna har varit med och byggt upp ett system, ett marknadssystem där man har infört en logik som inte utgår ifrån barnens och elevernas behov och där det uppstår automatiska skillnader mellan skolorna på grund av just det här systemet. Och det här är Liberalerna med och försvarar i kommun efter kommun, på riksnivå, så fortsätter man att försvara det här. Och Liberalerna har varit med och röstat emot offentlighetsprincipen, men här står Joar Forssell och säger att det ska vara likvärdigt mellan alla skolor. Skillnaden är ju att vi har faktiskt insyn i de kommunala skolorna, men vi har inte samma insyn i de marknadsskolorna som finns idag. Liberalerna har röstat nej till i princip varenda lagförslag som på något sätt skulle göra det mer likvärdigt mellan de aktörer som är seriösa enskilda aktörer och kommunala skolor. Och när Liberalerna pratar om att till exempel förstatliga skolan, då menar man ju inte förstatliga skolan. För att Liberalerna vill ju fortfarande ha kvar aktörer som till exempel mäter skollängden på elever, Internationella Engelska Skolan. Liberalerna vill ju fortfarande ha kvar skolor som slussar ut mångmiljonbelopp från den svenska skolan till andra länder. Så att jag undrar helt enkelt, hur går Joar Forssells tal här uppe från talarstolen, hur går den ihop med den politik som Liberalerna faktiskt har fört och fortfarande för? Tack. Tack. Joar Forssell, Liberalerna, varsågod. Tack, herr ålderspresident. Och tack till ledamoten Riazat för de viktiga frågorna. Jag vill verkligen säga det. Jag kan börja med att konstatera att jag tycker att barn och vuxna ska få klä sig hur de vill. Det tycker jag är en rimlig hållning. Och jag tycker det är en rimlig hållning oavsett vilken skola vi pratar om. Eller vilket, jag skulle faktiskt, om jag var talman eller ålderspresident, då hade jag ändrat klädkoden även i kammaren. Jag tycker vi kan få klä oss lite hur vi vill även här. Jag tycker inte det är någonting som politiker ska bestämma i något sammanhang. Men sen, herr ålderspresident, så noterar jag att Vänsterpartiet gör två stycken fel som Vänsterpartiet ofta gör. Det första är att de blandar ihop likvärdighet med lika. Det är faktiskt inte samma sak. Likvärdigt innebär ju att man utifrån de förutsättningar som finns, utifrån de och det handlar ju både om möjligheter, det handlar också om behov, det handlar om allting som är runt en skola, det handlar om vilka elever man har. Det handlar om vilka förutsättningar som finns i kommunen för att finansiera den, så länge vi inte har förstatligat skolan, för att finansiera den verksamhet, så ska man kunna erbjuda en likvärdig skolgång så att elever, oavsett var man är någonstans i Sverige, kan få en god skola och kan få likvärdiga och schyssta livschanser oavsett vem man är. Och det är klart att en skola som har ett tuffare elevunderlag måste kunna få mer resurser. Och det kanske inte är lika, men det är likvärdigt. Och det är ett problem i Vänsterpartiet att man inte kan skilja på de här. Den andra saken som Vänsterpartiet gör som vanligt är att man inte tycker att elever ska få välja skola. Det är inte eleverna som är i fokus. När man tycker att det är politiker som ska välja skola åt eleverna. Jag tror att det inte är en bra politik. Jag tror att elever och föräldrar måste få välja skola och att det är bra att det finns en mångfald. Men jag tycker att dåliga skolor ska sluta bedriva sin verksamhet. Tack så mycket. Då går slutrepliken till Daniel Riazat, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack så mycket, herr ålderspresident. Vi kan ju konstatera att så fort det börjar pratas om bra och dåliga skolor, då har vi nått till en punkt där vi ser att systemet är fel. Vi ska inte ha bra eller dåliga skolor i det här landet.
Ledamoten Joar Forssell pratar om att behoven och förutsättningarna ska styra. Men samtidigt så är Liberalerna med och styr i hälften av Sveriges kommuner. Och i majoriteten av dessa så skär man ner på skolan. Oavsett vilka behov och vilka förutsättningar som finns. Jag står här framför en ledamot från ett parti som inte ser att de kommunala skolorna har de största behoven idag på grund av det elevunderlag som finns. Och därför bör få större kompensation än marknadsdrivna skolor. Jag har en ledamot som står framför mig här just nu och inte ser att marknadssystemet faktiskt har försämrat hela det svenska skolväsendet. Och inte bara då för de fristående aktörerna utan även för de offentligt ägda skolorna. Och Liberalernas svar på de här frågorna har genom åren varit att förhindra alla lagförslag som på något sätt ska utjämna skillnaderna och som på något sätt ska stoppa de oseriösa fristående aktörerna. Och Liberalernas politik har varit att komma med andra förslag istället som handlar om mobilförbud och som handlar om liksom meningslösa frågor som ingen på någon skola har efterfrågat. Varför gör man detta? Jo, det är för att föra bort fokusen från det faktum att det system Liberalerna är med och har bidragit till och fortfarande vidhåller, det har bidragit till segregation. Det har bidragit till att elever inte går ut skolan med fullständiga betyg. Det har bidragit till att elevers rätt till kunskap och bildning inte är prioriterat. Eller kunders behov av kunskap och bildning som Liberalerna kallade. Tack. Slutreplik, Joar Forssell, Liberalerna, varsågod. Tack, ålderspresident. Alltså, jag vill börja med att konstatera. Jag tror Daniel Riazat är ju vänsterpartist och jag tror att man läser Aftonbladet då. Jag vet inte, men jag tror det. Och då känner säkert ledamoten till att jag har faktiskt pluggat lite på lärarprogrammet. Och mitt perspektiv på det här med mobilförbud är ju att det är klart att det måste vara upp till läraren att bestämma vad som ska försiggå i klassrummet. Det finns digitala verktyg som är jättebra, men det finns också stora problem med mobiltelefoner som stör runt om i Sveriges klassrum. Men en annan märklighet från Vänsterpartiet är ju att man verkar tro att det går att komma upp här i talarstolen utan att veta vem man debatterar mot och ändå bara köra med sin vanliga aggressiva vänsterretorik. Men det funkar ju inte, för herr ålderspresident, jag vet hur verkligheten ser ut. Jag har bott i Tensta i många år. Jag har suttit i Rinkeby, Kista, stadsdelsnämnd i opposition mot bland annat Vänsterpartiet. Och i Stockholm så har det ju varit så att när vi har styrt i skolan, då har vi ökat den socioekonomiska omfördelningen till just skolor i utsatta områden där man behöver mer stöd. Jag har sett det här med egna ögon. Jag har sett med egna ögon hur vi har sett till från Liberalernas sida när vi har styrt skolan att öka den socioekonomiska omfördelningen. Och, herr ålderspresident, det är ju också av det här skälet som vi vill se till att finansieringen av skolan ska vara statlig. Därför att det skiljer sig mellan olika kommuner i landet vilken möjlighet man har att göra detta. I Stockholm så har vi haft goda möjligheter till det. Jag har sett det. Och jag är väldigt glad för det att vi har kunnat göra en sån socioekonomisk omfördelning i Stockholm när Liberalerna har styrt. Men man kan inte det i hela landet, därför att man inte har resurser. Och det är därför som det är så viktigt att vi förstatligar skolan genom att se till att finansieringen av skolan blir mer jämlik över hela landet och kommer från staten. Tack. Tack. Och tack för replikskiftet. Ordet framförande går till Annika Hirvonen, Miljöpartiet. Varsågod. Herr ålderspresident, dagens lagförslag borde förstås inte behövas. Ingen skola i vårt land ska vara så dålig att den måste stängas av staten. Ingen rektor ska ha så lite resurser för att leva upp till lagens krav att man inte klarar av
att ge alla barn en bra utbildning. Och ingen som driver skola ska göra det i syfte att tjäna pengar. Pengar som ju skulle gå till barnen. Nej, nu sätter vi plåster på ett trasigt skolsystem. I Sverige idag är det tyvärr så att rektorerna får resurser inte utifrån elevernas behov utan utifrån hur rika människor som de bor i kommunen. I rika kommuner som här i Stockholm, då har man råd att satsa mer på skolan än i kommuner där de som bor där inte tjänar lika mycket pengar. Till exempel för att det är väldigt många pensionärer. Till exempel för att man har hög arbetslöshet. Till exempel för att man är en kommun som har tagit emot väldigt stor andel nyanlända jämfört med andra kommuner. Herr ålderspresident, så här ska det inte vara. Staten måste ju se till att alla barn i hela Sverige får sin rätt till en likvärdig skola tillgodosedd. Och därför tycker vi i Miljöpartiet att staten måste ta ett större ansvar för skolans likvärdiga finansiering. Det likvärdighetsbidrag som vi i Miljöpartiet införde, det är ett viktigt första steg. Men vi måste gå längre. Herr ålderspresident, hur gör ni med dåliga skolor? Vad menar du? Ja, om en skola är dålig, hur gör ni i Finland då? När vi i utbildningsutskottet var på studiebesök till vårt östra grannland Finland så ställdes den här frågan flera gånger innan mannen från den finska skolmyndigheten ens förstod vad ledamoten från Sverige pratade om. Vad menar ni med dåliga skolor? Ja, alltså om en skola i Finland har problem, då samarbetar vi för att lösa problemen. Han såg väldigt förstummad ut, den här mannen. Och den här frågan och hans svar har jag burit med mig sedan dess. Så där ska vi ju ha det i Sverige också. Så där så att ingen fattar frågan. Hur gör ni med dåliga skolor? Vad krävs då, herr talman, för att komma dit? Till ett system där staten och kommunerna samarbetar för att lösa de problem som en skola har. Jo, vi i Miljöpartiet är övertygade om att om vi ska ha ett tillitsfullt samarbete mellan alla som driver skola och statens myndigheter, då måste vi i grunden lita på att alla som driver skolor gör det för barnens bästa. För att alla barn ska nå sin fulla potential. Då kan vi inte tillåta att några driver skola i syfte att plocka ut pengar i vinst och lägga i sin egen ficka. Det går inte att lita på någon som enligt lagen, aktiebolagslagen då, är skyldig till och med att sätta ägarnas vinstintresse i första rummet. I ett sådant system då måste vi ha kontroll, inspektioner, formella beslut och ytterst möjligheten att faktiskt stänga ner en verksamhet. I ett sådant system behöver vi de här plåstren. Men vi i Miljöpartiet, vi har en vision om en skola som kan styras med tillit. Tillit till de proffs som faktiskt har många års utbildning för att bli rektorer och lärare. Vi behöver avskaffa marknadssystemet i skolan. Bort med dem som inte vill vara i skolan och driva skolor.
om de inte får tjäna pengar på de skattemedel som vi har betalat till barnen. Redan nu så hoppas jag att vi snart får på plats en mekanism som tar oss ett steg närmare den här tillitsbaserade styrningen inom ramen då ändå för det här trasiga systemet. Och det är det vi kallar för kvalitetsdialoger. Se till att Skolverket möter alla som driver skola för att prata om de problem som varje skola har och hitta lösningar. Jag tror att det är en otroligt viktig reform som jag hoppas att även den nya skolministern kommer att fortsätta driva igenom. Men herr talman, idag ändrar vi skollagen för att ge Skolinspektionen möjlighet att stänga de skolor som har så allvarliga brister, trots tillsägelser, att de inte kan få fortsätta. Vi sätter ett plåster på skrubbsåren, men patienten, svensk skola, blöder inombords. Ska vi åstadkomma verklig förändring, då måste vi laga systemet och avskaffa marknadsskolan. Tack. Tack. På Annika Hirvonens anförande har Daniel Riasat, Vänsterpartiet, begärt replik. Varsågod. Tack så mycket, herr talman. Miljöpartiet ingick ju i regeringen fram tills för några månader sedan och är inte med i den konstellationen längre. Så att jag kommer inte ställa ett krav på ledamoten här för att ta ansvar för vad regeringen lägger fram för propositioner. Men samtidigt så tycker jag att det är viktigt ändå, eftersom Miljöpartiet är med och röstar för att kunna stänga kommunala skolor på samma sätt som fristående skolor, så vill jag ändå förtydliga någonting. Och det är att, precis som jag anförde från talarstolen tidigare, så var det här en del av januariavtalet. Det var Liberalerna och Centerpartiet, menade Socialdemokraterna och MP på den tiden, som absolut ville ha den här lagstiftningen på plats. Att kommuner, trots att de har ett annat ansvar för den svenska skolan och för svenska skolelever, skulle behandlas på exakt samma sätt som de fristående aktörerna. Och här blir det då någonting som krockar med den retorik som Annika Hirvonen anförde från talarstolen här tidigare. För att Miljöpartiet säger sig stå upp emot marknadsskolan, Miljöpartiet säger sig stå upp emot marknadslogiken. Men ändå så fortsätter Miljöpartiet, trots att ni inte längre sitter i regeringsställning, att stötta ett förslag som kommer från den borgerliga sidan och som handlar om, helt enkelt, att istället för att ta tag i marknadsskolan, att på något sätt föra över fokuset till den kommunala skolan och att det är där problemen finns. Och som Lagrådet har sagt, så, och flera remissinstanser, så finns det inte ett enda konkret fall där man har behövt använda sig av en skärpt lagstiftning. Så jag undrar, hur tänker Miljöpartiet och hur går den retoriken som Annika Hirvonen haft ihop med den faktiska politiken som man för idag? Tack. Tack, Annika Hirvonen, Miljöpartiet. Ja, men herr talman, hade vi haft möjligheten att få igenom förslaget om att avskaffa marknadsskolan och säkerställa att alla kommuner, oavsett hur rika människor som bor där, kan ge barnen en bra skola, ja, men då skulle det här förslaget inte behövas. Det finns en viktig skillnad, ska jag säga, i det här förslaget jämfört med det förslag som Daniel Riasat kritiserade och läste också upp flera remissinstansers kritik emot. Och det är ju att det som det här förslaget gör, det är ju att man ger ändå skolmyndigheten möjligheten att bedöma vilket åtgärd som är lämplig i det enskilda fallet. Och det är en helt central skillnad mot det otroligt kritiserade förslaget som var den kompromissen från januariavtalet som skickades ut på remiss. Det här förslaget hindrar inte på något sätt
att vi åstadkommer det som både Miljöpartiet och Vänsterpartiet vill, nämligen avskaffar marknadsskolan. Utan det här ger ju skolmyndigheterna fler verktyg i sin tillsyn av det system som tyvärr leder till att vi har dåliga skolor idag. Och tyvärr, jag hinner nog inte gå in på hela den delen i replikskiftet, men tyvärr är det ju också så att kommunala skolor drabbas väldigt hårt på grund av marknadslogiken och blir underfinansierade. Dels för att vi har en stor skolsegregation som koncentrerar barn som behöver mycket stöd till vissa kommunala skolor, men också på grund av att vi har en olikvärdig finansiering. Och de här två faktorerna leder ju till att vi har stora problem också i många kommunala skolor. Lösningen ytterst är fixad finansiering. Tack Daniel Riasat. Tack så mycket herr talman och tack Annika Hivonen för svaret. Dock så måste jag ändå få fortsätta vara skeptiska eftersom Miljöpartiet är med tillsammans med borgerligheten ofta i många kommuner och gör precis det motsatta. Man underlättar för marknadsskolor att etablera sig. I Stockholm så har vi ju exemplet där Miljöpartiet nu är med och banar vägen för att fristående skolor, eller rättare sagt jättar inom marknadsskolevärlden, ska få ta över kommunala skolbyggnader och idrottslokaler och liknande. Där ni är med och säljer ut dessa lokaler. Det är ju ingenting som någon kan tvinga ett parti att göra, utan det är ett aktivt val som Miljöpartiet gör i många kommuner där ni är med och styr, främst då med borgerligheten. När det kommer till frågan om marknadsskolan och hanteringen här i riksdagen så vet jag att Miljöpartiet numera har närmat sig Vänsterpartiet i våra synpunkter som handlar om att vi måste ha en skola som är till för alla barn, en jämlik och likvärdig skola. Och det är i alla fall det som Miljöpartiet säger. Men samtidigt så står vi här idag, några månader efter att Miljöpartiet har lämnat regeringen, där ett av förslagen som borgerligheten la fram, eller de borgerliga partierna i januariavtalet la fram, där Miljöpartiet kommer rösta för det och till och med argumenterar för att det var en slags kompromiss. Och det är här som det haltar lite grann i argumentationen, för att Miljöpartiet behöver inte stå upp för en borgerlig politik när det kommer till skolområdet längre, utan man kan faktiskt ha sin egen politik som man framför. Så att från Vänsterpartiets sida så är vi ju väldigt tydliga. Det är så pass många remissinstanser, inklusive också då lagrådet, som har sagt att det här inte är en nödvändig lösning, som gör att vi helt enkelt inte kan ställa oss bakom det. Och vi vet inte riktigt vad Miljöpartiet har för kritik gentemot alla dessa remissinstanser. Tack. Tack. Slutreplik, Annika Hirvonen. Ja, herr talman. Jag tror att Daniel Riasat kanske har missat att lagförslaget inte är samma lagförslag som remissinstanserna lämnade synpunkter på. Utan det har ju ändrats, och hade det inte ändrats, då hade vi ju inte varit nöjda. Men det här förslaget, det hindrar inte på något sätt att vi fortsätter att arbeta för att avskaffa marknadslogiken i skolan. Det har liksom... Att vi överhuvudtaget diskuterar marknadslogiken är ju för att det är en av orsakerna till problemen. Det här förslaget löser heller inte de problemen. Utan det här är ett förslag som handlar om vilka verktyg som statens skolmyndigheter har att hantera dåliga skolor. Och vi i Miljöpartiet, vi är solklara med att vi vill avskaffa marknadslogiken. Och vi vill se till att staten tar ett större ansvar för skolans finansiering, så att den kan bli likvärdig. Det är de två mest centrala systemreformerna som behövs. Sen behöver vi också se till att kommuner inte hamnar i en osann logik, där de inte har råd att själva bygga skolor, trots att det egentligen i verkligheten alltid är billigast när kommunerna lånar pengar. Men på grund av bokföringsregler så är det många kommuner som ändå inte har råd och istället hittar lösningar som gör att privata aktörer till en högre kostnad investerar i skolor. Det är en sjuk logik, och den behöver vi på nationell nivå ta ansvar för att ändra. Tack. Därmed var det replikskiftet avslutat. Rickard Jomshof, Sverigedemokraterna, har ordet för ett anförande om maximalt 2 minuter. Varsågod.
Herr talman, detta inlägg är tillägnat till Daniel Riazat. Det finns många exempel på när Sverigedemokraterna och undertecknad faktiskt har kritiserat även kristna friskolor. I denna talarstol och i motioner. Det bara gå tillbaka att läsa. Så att ett tips är att uppdatera de bristfälliga kunskaperna på området. Men problemen är störst i de muslimska friskolorna. Det visar samtliga undersökningar som har gjorts. Islamism, segregation, splittring, omfattande förtryck av små flickor. De problemen ser vi inte på de kristna friskolorna. Men inte i den utsträckningen i varje fall. Det kan jag gissa mig till. Jag vill också faktiskt slå ett slag för friskolorna. De är en räddning för många barn. De är en räddning för många barn och även föräldrar. När de kommunala skolorna misslyckas. Barn som faller mellan stolarna. Barn som mobbas. Barn som far illa. Även barn med särskilda behov. I min hemkommun till exempel. Där de kommunala skolorna misslyckas med att ta hand om barn med särskilda behov. Ja, då flyr man till en av de friskolor som finns i kommunen. Där man lyckas göra det. Så att det finns väldigt bra friskolor som faktiskt gör ett väldigt bra jobb. Det fanns även segregation på min tid. När man bodde i förorten till exempel eller ett villaområde. Den skolan var också segregerad. Men sen hände något. Det kom en massinvandring. Vi fick det mångkulturella samhället. Allt det som Vänsterpartiet står bakom, även Daniel Riazat. Det har förvärrat segregationen. Den har skapat problem som tidigare inte fanns. Den svenska skolan är ingenting annat än en spegelbild av det omgivande samhället. Det är klart att vi ser omfattande problem med våld, med splittring, med en lång rad andra problem i skolan när det så det ser ut i samhället. Det är där huvudproblemet ligger. Det är det som är förklaringen till de omfattande problem vi ser med segregation idag. Att friskolor skulle kunna bidra till segregation, ja möjligtvis på marginalen, men ingenting annat. Tack för det. Tack. På Richard Jomshofs anförande har Linus Sköld, Socialdemokraterna, begärt replik. Varsågod. Tack så mycket, herr talman. Jag tänkte ge Richard Jomshof tillfälle att utveckla resonemanget om friskolorna och marginalen. Det är ju nämligen så att vi är ett antal talare här i kammaren som idag har pratat, varit ganska tydliga med vad konsekvenserna av det system vi har leder till. Nämligen en uppdelning av barn. Det finns incitament i det här systemet att dela upp, att segregera barn baserat på vilka omständigheter de kommer ifrån, vilka förutsättningar de har att klara skolan bra. Det leder ju till att vi får en uppdelning. Och har vi de incitamenten kvar så kommer uppdelningen att förstärkas. Då kommer segregationen att förstärkas. Och det här är inte något som Richard Jomshof kan stå i talarstolen och säga att det här är bara på marginalen. Det är belagt med forskning, med vetenskap. Inte bara Jomshofs åsikt att det faktiskt leder, förstärker segregationen. Det är valfrihetssystem vi har för tillfället. Så som urvalssystemet är ordnat. Det finns ju sinnrika metoder för den som vill sortera ut barn som har lätt för sig i skolan att göra det. Det handlar om etableringsrätten, det handlar om urvalsgrunderna och det handlar om finansieringsprinciperna, framför allt. Så min fråga, från min horisont, i mitt anförande så sa jag att vi vill styra skolan med kontroll. Där handlar det ändå om tillsynsmyndigheten och vilka muskler den ska ha. Vi vill styra med kontroll. Då måste politiken återta kontrollen över skolan från marknaden. Håller inte Richard Jomshof med mig om det? Eller vill han hellre styra med misstro och kontroll och att eleverna ska vara kunder och att lärare ska vara tjänsteleverantörer? Tack. Richard Jomshof, Sverigedemokraterna. Att det finns problem i dagens skola, det tror jag nog att vi är överens om och det visar också dagens debatt. Och att det finns problem även med friskolesystemet, det tror jag också vi kan vara överens om. Det är också något som jag har lyft här även precis i början när jag kom in i riksdagen 2010 och lyfte i ett par olika debatter och även i motioner.
och vi la fram förslag på olika sorters regleringar. Och det är någonting mycket väl kan tänka oss. Det är klart att vi någonstans måste hitta de fel och de brister som trots allt finns i systemet idag. Men när ni debatterar, förlåt, Socialdemokraterna och även då Miljöpartiet och Vänsterpartiet, så får man bilden av att det friskolorna, samtliga friskolor någonstans skulle vara, att det är det som är problemet, hela friskolesystemet. När jag då menar att de är en räddning för många och de flesta friskolor är väldigt bra. Tittar vi på samhället i stort idag, om vi tittar på, det spelar egentligen ingen roll vilken kommun vi tittar på, så ser vi ett samhälle som är svårt segregerat, som är splittrat. Friskolorna bidrar i väldigt stor utsträckning till att till exempel en förälder och en elev som bor i en förort kan söka sig bort från det här området, från den här skolan, till en annan skola där det kanske går, vad vet jag, fler svenskar så att man ska få möjlighet att lära sig språket. Då blir ju den här sortens system en utväg bort. Alltså när man kan söka sig någon annanstans till någonting bättre. Jag ser inte det, att det skulle vara något problem med det. Jag förstår inte hur det kan vara problematiskt. Grundproblematiken är fortfarande att samhället ser ut som det gör. Att många faktiskt skolor av den här sorten misslyckas och därför vill föräldrar och elever söka sig någon helt annanstans. Sen att det kan finnas andra problem i själva skolsystemet. Jag har inga problem att sätta mig ner och resonera kring det, att hur vi kan göra det ännu bättre. Och debatten idag här visar ju ändå någonstans, vi till och med säger att den proposition som ligger på bordet, att det finns mycket det som är bra. Men vi vill se mer. Så att det här är en jätteviktig diskussion. Men skuldbelägg inte friskolor rakt av, för det är ohederligt. Tack. Linus Sköld. Tack så mycket, herr talman. Jag ska säga det som jag har sagt i den här kammaren ganska många gånger vid det här laget. Jag kommer säga det en gång till eftersom Richard Jomshoff eventuellt inte har hört mig säga det. Tack. Så vi är inte emot friskolor. Socialdemokraterna är inte emot friskolor. Socialdemokraterna är inte heller emot valfrihet. Vi är emot det skolmarknadssystem som leder till segregation, som fördjupar uppdelningen i samhället, som fördjupar samhällsklyftorna. Det skolsystemet vill vi förändra. Vi är emot vinstintresset. Och det var för övrigt också Sverigedemokraterna när Richard Jomshoff kom in i riksdagen. Det är därför han kan stå här och säga att han har agerat på det. För då var Sverigedemokraterna emot vinstintresset i välfärden. Då tänkte Sverigedemokraterna så. Det gör ni inte längre. Förlåt, det gör inte Sverigedemokraterna längre. Det må vara en anpassning till samarbetspartier som man har lagt sig till med. Eller en eftergift för uppvaktning från näringslivet. Vad vet jag? Sverigedemokraterna har ändrat sig och är numera vinstintressets förespråkare. De rycker ut till riskkapitalisternas försvar i detta. Vi är emot systemet som den är utformat nu för att det leder fel. Det fördjupar klyftor, det fördjupar segregation och det delar upp samhället. Och möjligen så går det också i linje, det skulle kunna vara en delförklaring att det går i linje med Sverigedemokraternas idé om skolpolitiken. Att dela upp elever är ju det som är den bärande idén i Sverigedemokraternas egen skolpolitik. Jourskolor, pliktskolor, förberedelseskolor. Är du busig? Kan du inte sköta dig? Eller kan du inte svenska? Då ska du gå i en annan skola någon annanstans. Det är Sverigedemokraternas politik, uppdelningspolitiken. Kanske är det det. Tack. Slutreplik, Richard Jomshoff. Det var ett viktigt replikskifte. Nej, jag har inte varit med i debatten när Linus Sköld har varit med eftersom att jag har inte suttit i utbildningsutskottet på väldigt många år. Men vilken tur då att du fick det här replikskiftet. För då kunde Socialdemokraterna faktiskt för första gången idag tror jag tala om att friskolor faktiskt också är någonting som kan vara bra. För då har ni inte sagt hittills i debatten. Och det var samma sak igår. Det var bara problem. Ingenting annat. För det är så det låter. Och ni sänder ut väldigt tydliga signaler som är direkt felaktiga. Samhället är splittrat. Samhället är segregerat. Det är Socialdemokraternas skuld att det ser ut på det sättet. Friskolorna fungerar som en räddningsplanka för väldigt många barn, för väldigt många föräldrar när den kommunala skolan tyvärr har misslyckats. Det är så enkelt. Och när det gäller vinstfrågan, ja det är helt rätt. Men vi har också faktiskt tittat på, är vinstuttagen så stora som man ibland kan få
kan tro när man lyssnar på vänstern eller vänstersidan, partierna på vänsterkanten. Nej, det är det inte. Så stort är inte detta. Det är inget jätteproblem. Man borde titta tvärtom. Levererar skolan? Kan skolan leverera bra kvalitet? Ja, ofta gör man ju faktiskt det. Ofta, precis som jag sa tidigare, så tar man hand om barn som inte, eller som far illa i den kommunala skolan. Då tycker inte jag att det är ett problem att man tar ut en liten vinst. För det handlar inte om att man dammsugar skolsystemet på miljarder. För det är det intrycket man får när man lyssnar på vänsterpartierna. För det är inte sant. Det handlar om ett litet vinstuttag. Men visst, vi kan tänka oss att diskutera det också. Absolut, det är klart vi kan samtala om det. Men det är inget huvudproblem. Om ni skulle ta bort möjligheten att ta ut vinst, till och med, vad vet jag, förbjuda friskolorna, för det finns väl de som kanske vill det. Ja, det skulle knappast göra saken bättre, bara tvärtom. Att det ser ut som det gör, det är för att samhället ser ut som det gör. Och det är ert fel, inte vårt. Tack för det. Tack. Därmed var det replikskiftet avslutat. Daniel Riazat, Vänsterpartiet, har ordet för ett anförande om maximalt 2 minuter. Varsågod. Tack så mycket, herr talman. Skolsystemets resurser ska användas till att höja kvaliteten i skolorna och inte delas ut som vinst. Svensk skola är på väg att förvandlas till en miljardindustri där företag satsar pengar och tar hem vinster som i vilket företag som helst. Bland annat genom lägre lärartäthet, högre andel obehöriga lärare, vinster som dessutom kan flyttas utomlands. Men är skolan verkligen som vilket annat företag som helst? Vi tycker inte det. Det här är Richard Jomshofs ord från 2013. Någonting som förändrades sen efter ett par middagar med Svenskt Näringsliv. Jag vill bara betona det, att när vi pratar om marknadsskolan så är det ett faktum att Sverigedemokraterna har inget intresse av att prata om hur det ser ut idag på grund av att de har gjort en U-sväng. Sverigedemokraterna har gjort en U-sväng, och Sverigedemokraterna är anledningen till varför pengar kan skickas till religiösa fundamentalister i andra länder. Och Sverigedemokraterna är anledningen till varför man idag kan mäta längden på kjolen på flickor på olika skolor utan att få sina skolor nedstängda. Det är Richard Jomshof och Sverigedemokraterna skyldiga till. Tack. Tack. Det finns inga ytterligare talare anmälda i debatten om...